Sådär ja, nu tror jag att det funkar. Nu tror jag att det funkar. Det blev lite problem där ett tag. För jag råkade göra stående format igen. Vilket hände förra livestreamen också. Vi tar och lägger ut på Instagram. Nu är det livestream på min YouTube-kanal, Davids Pirat och Fiske. In och kolla på det. Sådär ja. Tjenare, tjenare. Det här är alltså live nummer 2. Jag tänkte köra lite livestreamar nu i vinter. Så att det blir riktigt roligt. Jag håller på att vänta på att lite fler pers ska komma in innan vi tar lite frågor. Jag har ju dels frågor från Instagram och sen får ni gärna skicka lite frågor här i på YouTube. Tja kungen, tja. Hur är läget? Det är bra. Det är bra med mig. Förra liven så var jag lite förkyld. Det är jag inte nu, som tur är. Så att det är trevligt. Hur gammal är du? Jag är 15 år. Hej, jag gillar dina videos. Vad roligt. Det är verkligen kul när det är folk som skriver så här att de tittar på mina videos och tycker de är bra och gillar vad jag håller på med så att säga. Så det uppskattas verkligen. Jag kanske ska ta och börja med lite frågor från min Instagram. Som man kunde ställa inför själva liven. Sen kommer jag ta livefrågor också. Vart bor du? Jag bor i Nyköping. Och skulle du kunna testa ubelfiske vid kusten och vid hamn? Bra med fisk? Ja, absolut. Det kanske blir någon gång. Det beror nog lite på vart man är och sådär. Men det kan säkert vara bra. Kan du avslöja några nyheter till 2021? Vi kommer till det. Jag har en hel del fiskegrejer att visa och prata om idag, kan jag säga. Vilken är din favoritfärg på Sick Flanker? Jag kan visa min favoritfärg på Sick Flanker. Det är nämligen den här. Det är en, jag tror den heter Hot Fire Tiger. Och jag kör ofta den här 8 cm modellen av Sick Flanker. Och den här Hot Fire Tiger fick jag en 1,4 kilos abborre på i min näst senaste video. Så den är jättefin. Sen har jag också fått en del fisk. Det här är inte Sick Flanker, men i den här färgen. Jag vet inte riktigt vad den här färgen heter dock, men det är något... Bream eller något sånt där heter den. Men Hot Fire Tiger är den jag har fått störst på och mest på. Har nog i och för sig att göra med att de andra jag har är helt söndertuggade för att jag vet att det är väldigt, väldigt bra. Brukar du ismeta? Nej, jag har faktiskt aldrig någonsin ismetat i hela mitt liv. Men det skulle nog vara kul att testa på det någon gång. Det skulle det vara. Och bästa färgen på abborrbeten. Jag skulle säga att det varierar, det är precis som i gäddbeten. Det varierar lite på vilken vattenfärg det är. Om det är klart vatten, då kör jag gärna med någonting som är väldigt naturligt. Medan om det är grumligt vatten, då kör jag gärna med något skrikigt. Som den där Hot Fire Tigern jag precis visade. Men om jag säger det som jag har fått mest abborre på senaste 2 åren kanske, så är det nog blåsilver. Eftersom det liknar löjor. Och löjor är den vanligaste betesfisk eller bytesfiskarten där jag fiskar. Har du någonsin fiskat harr? Nej, det har jag inte gjort.
Om man fiskar allt möjligt, det vill säga gädda och abborre, vad ska man ha för spö då? Jag vet inte det, så det är lite krångligt egentligen med tanke på att abborrfiske och gäddfiske skiljer sig åt väldigt mycket. Dels så är det ju helt olika fiskar. Och sen fiskar man ofta mycket större beten för gädda än till abborre. Och därför har man andra spön. Men kan man bara ha ett så skulle jag väl säga att man ska gå någonstans runt 40 gram kastvikt och 7-8 fot. Då täcker man in det mesta. Och sen, jag hade nog tagit ett haspelspö som allroundspö faktiskt. För att kunna kasta långt och med flera olika betesvikter. Kan du göra en film där du ger tips för gädd- och abborrfiske? Jag har inte gjort någon film med liksom en film fullpackad med mina tips. Men jag har ju gjort både gädd- och abborrfilmen där jag ger tips. Så att kolla på min YouTube-kanal så hittar du säkert någon video där jag går igenom lite sånt. Jag har som sagt dock ingen specifik tipsvideo. Vad fiskar du helst, sjö eller hav? Jag fiskar nästan uteslutande i skärgård, så att det är väl hav då. Men jag vill gärna fiska mer i sötvatten typ nästa år. För att jag känner att jag får lite för små gäddor här. Då ska vi se om det har kommit några trevliga livefrågor här. Det verkar det ha gjort. Davod. Ja, det är ett trevligt smeknamn. Vilka drag har du i bakgrunden? Jag har lite olika beten här i bakgrunden. Till exempel så har jag ett egengjort bete. Jag vet inte vad jag ska kalla den här för. Men det är en 16 cm jerkbait som glider väldigt fint i vattnet. Och går riktigt bra. Har jag bland annat. Sen har jag ett gammalt AB Mörtblänk. Ett jättegammalt skeddrag. Som inte tillverkas längre. Och så har jag gamla respektive nya Mac-hybrid. Jag har lite allt möjligt här faktiskt. Till exempel den här. Ett gäddcrankbait skulle det vara. Men den gick sjukt dåligt i vattnet. Så att det fick bli någon sorts prydnad. Den är ju inte så här superjämn och fin. Men den är helt okej för att vara gjord med en figursåg. Fast tvingad på en blomlåda. Så att ja. Ja, jag har väl lite alla möjliga grejer här i bakgrunden. Jag har lite rullar också. Det här är ju då. Det är ju min bokhylla, men det här är ju mitt nya. Ja, min ny. Det här jag tänkt sitta och göra mina snackvideos i vinter. Jag kör ju rätt mycket sådana när det blir kallt eftersom man inte kan fiska så mycket. Så det blir snackvideos och lives här. Så det är kul. Kan man se liven i efterhand? Ja, jag ska ladda upp den så att du kan se den i efterhand. Du kan också se min förra live som jag hade för 2 veckor sedan. Den ligger ute på min kanal om ni har missat den. Så gå in och kolla på den om du vill. Vad heter du på Instagram? David.lund. Lund med H på slutet. Kan du ha en giveaway på fiskedag? Ja, jag har faktiskt planer på att köra en giveaway på lite gamla grejer som jag inte använder längre till nästa live eller så. Runt jul där. Vi får se hur det blir med det, men det är planerat i alla fall. Hur gammal är du? Jag är 15 år. Mac Mio eller Mac My? Det beror nog lite på när på året. Just nu skulle jag säga Mac Mio. Men är det varmt så kör jag Mac My och så fiskar jag lite snabbare. Så båda om man får säga så. Jag har lite nyheter här idag. Som jag tror inte har visats någonstans överhuvudtaget på nätet. Än. Från ABU som jag kanske skulle visa.
Så jag vet inte om jag ska visa det nu eller om jag ska vänta lite. Vi kan vänta lite. David, varför svarar du inte på mina kommentarer? Ja du, jag ska försöka ha lite mer karisma och energi, Elias. Jag ska försöka fixa det. Pajker och riggat. Hur kan du ha en hel biljett när du fick en halv? Det där är inte så här. Pike Hero var alltså på det sättet som, alltså jag har ju inte koll på produktionen och så, men det här med att jag och Dennis fick dela på en biljett, det var inte riggat för 5 öre. De hade 20 platser till slutelimineringen, men vi var de två sista och det fanns bara en biljett. Men så tyckte de att vi var lika bra eller bra på olika sätt och ville ha med oss lika mycket. Så därför tog de och delade på biljetten. Och om du tänker på den här biljetten så är det så att jag har ju fått 2 guldbiljetter. Den här fick jag på Sportfiskemässan. Det momentet på Sportfiskemässan filmades inte. För det var den första auditionen där ganska många gick vidare till auditionen i Stockholm på deras kontor. Och det var alltså på mässan som jag fick den här hela biljetten. Sen i Stockholm så fick jag den sönderrivna biljetten, men den har jag inte här. Den är på mitt kylskåp. Så nej, det är inte något riggat, utan det där är, jag har 2 guldbiljetter. Och, nej precis. Så att man kan ju tycka att det kan verka riggat när jag och Dennis först får dela på en biljett och sen hamnar i samma lag, men nej. Fiskar du havsöring? Nej, det gör jag inte så ofta alls. Men jag tror faktiskt att jag ska göra det lite nu i vinter. Det här skulle verkligen vara kul. Det är ju väldigt svårt att fiska abborre och gädda. Och fiskar man havsöring så kan vi i alla fall fiska något. Så att, hoppas det blir lite i vinter. Och jag blev verkligen inspirerad att fiska havsöring av Tobbes senaste havsöringsvideo. Den får ni gå in och kolla på. Tobbe Fränstams havsöringsvideo om ni inte har sett den. Hur får man fisk lätt på vintern? Ja, när det gäller gädda och abborre så är det nog, alltså för mig i alla fall, där jag fiskar, så är det inte lätt. Jag får inte, jag tror knappt jag har fått en gädda i december någonsin. Och detsamma gäller januari och februari. Så att, man kan väl säga att det blir lite annorlunda på sommaren när det är varmt. Då, man kan säga att gäddorna blir lite som vi svenskar är ibland. Om jag säger så. När det är på sommaren, då gnäller man på att det är för varmt. Då ska man in i skuggan och så är det för gäddorna med. Nu när det är på vintern, då är det för kallt. Så då ska man hitta de varmaste ställena, för det är där gäddorna kan uppehålla sig och där de kan vara lite mer aktiva än där det är kallt. Så försök hitta de varmaste ställena. Sen finns det vissa ställen i landet där jag vet att det är bra fiske på vintern. Som till exempel streetfiske i Stockholm vet jag till exempel. Man fiskar en del i december. Men för mig så är det faktiskt väldigt svårt att fiska på vintern. Men det har ju också att göra med att det ofta ligger is. Men annars så, du kan testa att fiska i åar också, för att åar fryser ju sällan. Speciellt om det är lite starkare ström. Och så letar man bakvatten då. Hur kändes det när du vann Pike Hero? Det var verkligen jätteroligt. Jag har vunnit Pike Hero. Här är pokalen för Pike Hero. Och så har jag vunnit Perch Open. Och även Nyköpingsborren vann jag juniorklassen. Men utav dem så är nog Pike Hero den roligaste, eftersom det också var min första fisketävling jag vann. Och också den med störst vinst. Jag vann ju min förra båt i Pike Hero. Varför slutar de med Pike Hero? Jag vet faktiskt inte riktigt, utan det får du nog höra med Kanal Gratis. Minns du mig? Du hjälpte mig med certifikatbromsen på min Ike. För just det, det var du som, just det, var du som hade hjälpt med de där klutcharna som var lösa. Ja. Så var det. Kan du spela fotboll? Jag kan spela fotboll lika bra som vilken annan person som helst som inte går på fotboll och som tycker att fotboll är rätt tråkigt. Så nästintill nej. Jag kan, men verkligen inte bra. Kör du någon annan sport än fiske? Japp, jag kör tennis.
Har du någon kontakt med Dennis idag? Ja, det har jag absolut. Vi har fiskat en del i år till exempel. Han var med när jag fick mitt senaste gädd-PB bland annat. Men nu under hösten har vi inte fiskat någonting tyvärr. Ni får gärna ösa på med frågor medan jag tar mig en härlig lussebulle. Nej, men lussebullar är inte dumt kanske. Men fiskat öring i höst? Nej, det har jag faktiskt inte gjort. Det var nog 1,5 år sedan jag fiskade öring senast. Så det är lite synd. Det är väldigt kul. Om det går bra framförallt. Jag är rätt dålig på öringfiske så att för mig går det ju. Jag har fått en riktig havsöring i Nyköpingsån en gång. Den jiggade jag faktiskt upp. Så det var kul. Ska jag visa beten? Ja, jag kan ju ta och visa lite beten. Vi kan se här vad vi har för någonting. Lite i abborrväg. Har ju de här nya sickjiggarna som är väldigt fina. Sickflanker till exempel. Och så har vi sickcurl. Och så har vi här är några andra beten, lite nya. Eller nya och nya, de har funnits i ett år. Det är sneakshad. De är riktigt fina de här. Och vad har vi mer här? Här. Det här har jag inte haft tid att köra. Eller haft tid. Jag har inte haft direkt några sådana här. Så jag knappt kunna köra med dem. Men det här är en Pulse Spintail. Från Berkeley. Med dubbla spinnarblad. Som dessutom kommer till ett bra pris. Så att den här är väldigt bra. För att den är lite som en blandning mellan ett hårdbete och en jigg. Man kan jigga den. Eftersom det är en tung jiggskalle, eller ett tungt huvud som blir som en jiggskalle ungefär med de här spinnarskedarna som snurrar bakom. Så den är fin. Och så kommer det Berkeley Flatshad också, ett annat abborrbete som det är ett vibrationsbete eller lipless crank som det också kallas. Kan Dennis vara med i en live? Ja, det skulle ju verkligen vara kul. Men det är nog Dennis som får bestämma om han vill och kan och har tid. Vilken utveckling är bäst på Revo Beast? Alltså bäst och bäst. Jag kör med 5,81 och jag tycker att det är den mest. Jag har den här. Jag tycker att den här 5,8 till 1 är den som är mest allround. Men fiskar man mycket snabbt eller fiskar mycket jerkbait, då är 7-3-1 väldigt bra den med. Så att jag skulle säga, om du fiskar lite det mesta så är det nog 5-8-1 du ska ha. Och jag gjorde en video om bistrullarna nu senast, nummer 71 på min kanal, så kolla in den. Är 7-3-utväxlingen för snabb för gäddfiske? Nej, det skulle jag inte säga. Men det ska vara rätt typ av gäddfiske. Allround gäddfiske kanske är lite snabb. Men ja, det beror på lite vad du fiskar för någonting. Favoritrulle multi. Revo Beast till gädda och så Revo EXD till abborre. Hur organiserar du dina jiggskallar och andra krokar? De är inte så jätteorganiserade. Jag har typ slängt ner dem i lådor. En för gädda och en för abborre. Så att organiserat, organiserat. Men det är så jag gör i alla fall. Promoter är något annat än Berkeley AVO inom Pure Fishing. Typ Sebil etc. Just Sebil har ju i princip försvunnit. Om jag har förstått det hela rätt. Så att man har tagit in de bästa Sebil-betarna på AVO Berkeley istället. Så att just i Sebil så nej. Men det är mest Abu och Berkeley jag kör. För det är de märkena som passar bäst till abborrgäddfiske. Det finns ju Penn till exempel. Skulle jag fiskat mycket gädda med haspel. Då skulle jag kört mycket Penn tror jag.
Och även såklart om jag hade kört saltvattensfiske, vilket det var de är byggda för. Spiderwire kör jag ju som lina. Det är ju också, det är ju inte Berkeley, utan det tillhör ju fortfarande koncernen, men ja. Så det är egentligen bara AB Berkeley och Spiderwire jag kör mest. Men jag kör ju lite av de andra också. Det är bara det att de är inte lika bra lämpade för den typen av fiske jag kör. Gillar du det nya Beast X-spöet 5200? Jag har inte det spöet, men jag har testat det och det verkade väldigt bra. Jag har just nu bara ett jerkspö i Beast X-serien, men jag kommer snart att ha ett 220 grams spö som ska bli väldigt kul att köra med. Har du Xbox eller PS4? Jag har ingenting. Den enda spelkonsolen jag har, det är ett gammalt Wii. Jag är ute och fiskar istället. Rekommenderar du BFT Instinct X7? Alltså, jag har inte kört med den på väldigt länge. Jag kör med Revo Beast och Beast X istället. Kommer du få 2021-nyheterna för oss andra? Ja, för att jag har fått ganska många av dem redan. De ska jag visa i den här liven. Vilket spö tycker du är bäst för gädda? Mitt favoritspö för gädda är det här. Det är ett AB Garcia Ike Signature. 8 fot 6 tum upp till 140 gram. Men det klarar ännu mer än 140 gram. Det är nog upp till 160-170 egentligen. Det är mycket kraft i det här spöet. Men det väger ändå inte så mycket. Så att tillsammans med en ganska så lätt rulle som en Revo Beast så får man en lätt kombo som man kan fiska det mesta med. Allt från 40 grams beten upp till 150. Så jättefin kombo. Det är den jag kör allra mest. Den har hängt med på i stort sett alla gäddfiskepass senaste året. Vad tycker du om Westin V3 spinnspö? Jag har faktiskt aldrig testat det så att jag kan inte riktigt säga det. Tycker du om Revo X-kombo? Ja, jag har faktiskt ingen Revo X-kombo, men jag har testat det lite och det är ett väldigt fint spö för en vettig peng. Det kommer också ett nytt, en ny spökombination som heter Gen Ike, som är ännu billigare än Beast X, eller en Revo X. Så att om man vill ha ett prisvärt abborrspö så finns ju Revo X eller då den nya Gen Ike som kommer snart. Vad är ditt favoritdrag? Ja, det beror nog på lite för gädda eller abborre, men för gädda så är det nog Mac Hybrid. Nya modellen har fiskat jättebra sen jag fick dem. Jag har inte kört med dem så länge. Jag fick dem i september, oktober någonstans. Men sen dess så har jag fått mycket fisk på dem. Och de går jättefint och är utveckling och förbättring på alla plan gentemot den förra modellen. Som jag har här. Så Mac Hybrid skulle jag säga är mitt favoritgäddbete och abborre så är det nog Mac Perch. Har du gjort några egna beten? Ja, det har jag. Till exempel den här. Det här är ett jerkbait som jag inte har något namn på, men den är 16 cm lång och glider sida-sida. Det är lite rolig story bakom den här för att till att börja med så är det Claes Svartsonke Claesson som har gett mig tips för viktningen på den här och jag kan säga att det blev väldigt bra. Sen så var det så att jag gjorde flera stycken beten, bland annat några som jag gjorde tillsammans med min fiskekompis och klasskompis Gustav som har varit med på den här kanalen en del. Så hade vi målat allihop med, jag tror det var 7 beten eller någonting som jag hängde i torkställningen. Och så skulle jag lacka dem. Men när jag lackade så tog jag lacken som var kvar från gårdagen, färdigblandad härdare och bas. Och jag tyckte att den såg ut precis som vanligt, men kan man ju så här tänka i efterhand att det kanske finns en anledning till att lacken inte är färdigblandad i butik. Och det blev jag ju varse, betena blev kritvita allihopa.
Så att jag fick måla om dem. Helt. Jag fick skrapa loss ögonen och måla om alla betena en gång. Alla 7 beten. Och det var ju vissa som var mer komplicerade än den här att måla om. Och jag gör de här penselmålat, så att det är rätt krångligt. Plus att sen när den här väl var klar så fick jag ett gäddhugg och då gick fluorkarbontafsen av. Typ första 10 minuterna när jag fiskade med den. Så då gjorde jag en till. Och det är den här. Så att det har tagit ett tag att få fram det här jerkbaitet. Men den är jättebra. Och jag är väldigt nöjd med den. Många av mina beten som jag har gjort själv har blivit lite konstiga och inte gått så bra. Men den där jerkbaitet, den är jag nöjd med. Tjena David, har du några bra julklappstips? Ruggigt grymt hittills. Jättekul att höra, Petter. Det finns till exempel en lite nya presentboxar från ABU som är beastbeten i. Det skulle jag säga är ett bra julklappstips. Man får 2 stycken beastbeten, antingen lilla eller stora modellen. Och det är nya sprillans nya färger. Man får 2 stycken beten då. Om man tar den lilla modellen så får man en liten beast curl och en liten beast paddle. Tar man den stora så får man den stora beast paddle och lilla stora beast paddle och stora beast curl. Och sen får man dessutom ett beast instant spinnerbait till, alltså spinnerbait rig och även stingertackel. Så det skulle jag säga är bra. Den kostar ungefär, jag tror det kostar 190-200 spänn. Det är ett bra julklappstips. Och annars så om man verkligen vill slå på stort med julklappsönskningarna så är det nog rullar och spön man ska kolla på. Men som en ett bra julklappstips så skulle jag säga den där beast julklappsboxen. Vad tycker du om Headbanger? Jag har inte kört med det betet så mycket alls. Så att, men det är rätt häftigt bete. Köpte det igår, fiskade med det idag med Revo X Combo. Grymt, du kommer nog inte bli besviken. Eller, det har ju redan kört med det, så att jag antar att du inte har blivit besviken. Vart är du mest och fiskar? Jag fiskar mest där jag bor i Nyköping. Vilka 3 abborjiggar är ett måste? Jag skulle säga ABU Svartsonker Mac Perch, Berkeley Pulse Shad och nya Berkeley Sick Flanker som kommer snart. De 3 är måsten i betesboxen. Har du fiskat i Katrineholm? Ja, eller utanför Katrineholm med Arvid har jag gjort. Kör epoxylack med torkhjul. Ja, epoxylack har jag. Det var det att den senaste epoxylack jag hade var någon så här golvepoxylack som var vit och sen torkar klar. Men jag kör epoxy. Tidigare har jag kört våtlack och det ska man akta sig för att gäddtänder sticker i stort sett hår på båtlacken. Så att jag kör epoxy, men jag kör inget torkhjul för att det är, jag vet dels inte riktigt vad jag skulle ha det någonstans. Och sen är det rätt dyrt och jobbigt att tillverka ett. Och jag kör inte, jag bygger inte så mycket beten så att jag behöver ett torkhjul, tycker jag. Testa en ny sjö idag. Drog ganska snabbt en grå abborre med röda fenor. Bild finns på min Instastory. Coolt, det måste nog ha varit en riktig kräftätare det. Funkar 7,3 till gummifiske? Då antar jag att du menar 7,3 utväxlingen på Revo Beast. Ja, den funkar, men jag skulle säga att 5,8 är bättre, enligt mig. Kommer ABU Berkeley göra något Busterjörk liknande bete? Enda bete som saknas i deras sortiment. Det här har jag hållit med om. Men det kommer ett väldigt bra jerkbait. Jag kan ta och visa det. Det kommer ju en ny serie. Dels så har vi ju Sick-serien. Som ni säkert har sett om ni har tittat på mina videos på senaste tiden och även min Instagram. Och sen har jag ABU lite nyheter som Mac-hybriden. Men det kommer också Berkeley hårdbeten för gädda. Som till exempel den här. Hela serien heter Silla och det här är Silla Glider. Det är ganska så likt Busterjörk skulle jag säga.
Glider väldigt fint i vattnet men är också lätt fiskat. Så man kan välja lite om man vill fiska den med veven eller fiska den med ryckar med knyckar med spöt. Det var faktiskt så att jag fick en riktigt stor abborre som bifångst på den här längd personbästa till och med på 47 cm. Och jag har dessutom fått en hel del gädda på den. Det finns också andra modeller som den här jointed glider med en liten ledning. Det finns den här, jag kommer inte riktigt ihåg vad den här heter. Men det är också en väldigt, väldigt ledad variant. Och de här sillabetena, de tillsammans med de här sickjiggarna, de gör verkligen så att Pure Fishing-sortimentet blir riktigt komplett till nästa år. Jag har verkligen saknat ett riktigt jerkbait. Och när jag säger riktigt så menar jag, det finns ju till exempel McJerk och sådär. Men de betena är lite mer till för den här vevjerkstilen. Jag gillar verkligen det här när man jerkar den betena. Och då är den där Silla Glider har funkat kanonbra. Så ja, det kommer ett jerkbait. Eller flera. Har du fiskat i Gryts skärgård? Ja, lite grann har jag gjort. Rapp alla fina hårbeten, inget du använder för abborren. Nej, det använder jag inte. Har du snap i så fall? Vad heter du? Jag använder inte snap så mycket. Vilket är ditt favoritgäddbete, gummi? Ja, det är nog Beast Paddle skulle jag säga från Nob Garcia. Det är väldigt fint. Jag har precis köpt en ambassadör C4. Vilket spö skulle du rekommendera? Om det är gädda så... Eller det antar jag att det är. Så skulle jag säga kolla in de nya Beast X-spöna. Till exempel 200 grams modellen eller 140 grams modellen tror jag passar bra. Får du alla dina fiskesaker av Bob Berkley? Ja, det får jag. Men jag gör ju reklam för dem då. Berkley Juke är ett riktigt bra... jerkbait, ja det är det, men om du tänker på Silla Glider som kommer så här, Berkley Duke är ju lite en annan variant, det är ju mer av den här jerkbait wobbler typen som man kanske fiskar abborre eller bass med annars, medan det här nya som kommer Silla Glider, det är mer en traditionell glider som glider sida sida så här, medan Duken går lite mer oregelbundet och också går lite djupare. Vad gör du på fritiden förutom att fiska och spela tennis? Ja, förutom det så gör jag inte så mycket. Jag fotar och filmar mycket. Jag har verkligen börjat tycka att det är kul. Jag har precis köpt kamera och sådär. Vilket jag... Jag filmar inte med den just nu på liven. Just nu kör jag telefon. Men jag kör numera kamera till mina videos. Sen 2 månader tillbaka eller något. Så att foto och film är väl, kan man väl säga. Några tips på senhösten i skärgården för abborre. Jag fiskar ganska grunt när det gäller senhöst i skärgården. Så fiskar ganska grunt runt vegetation och sådär. Beroende lite på vilken typ av skärgård det är. Är det liksom som skärgård jag fiskar med inne skärgård. Då blir det lite som en blandning mellan skärgård och sjö. Och då skulle jag nog rekommendera att du letar efter lite betesfisk. Medan om du fiskar mer i klarare vatten, tång och sådär. Likt hur det är i Kalmarsund till exempel. Då vet att man fiskar ganska så grunt. Hi, is the St. Anna Archipelago good for pike fishing? I think I've fished there like once or twice. But I've heard it's pretty good. So yeah, I would say so. Min pappas PB på gädda är 18,6 kilo. Jösses, säger jag bara. Han tog svenska rekordet i jerkfiske. Tog det på bustjerk 15 cm skitmört. Vad tycker du om färgen skitmört? Det är en väldigt fin färg, tycker jag. Den finns ju lite olika modeller och heter lite olika på olika leverantörer. Men skitmört typen av färg tycker jag är väldigt fin. Vad använder du för beten till dropshot? Jag använder lite olika beten. Jag använder till exempel Berkley Minnow eller Berkley Powerbait Minnow heter den väl.
Och sen använder jag också nya Sick Vamper och så använder jag Sneak Minnow. Så det är väl dem. Nu tänkte jag ta och visa lite nyheter från ABU och även Berkeley som kommer inom kort som är jättefina grejer. Så vi kan börja med något som ni kanske har sett på min kanal. Så är det Berkeleys Urban-grejer. Det är en hel serie för streetfiske och den funkar till annat fiske också, men den passar väldigt bra till just streetfiske tycker jag. Det finns många olika spön i den här serien med olika kastvikter, olika design och så vidare. Och det finns också väskor, håvar, beten och terminal tackle, alltså typ krokar och småplock. Och till exempel det här finns också som spö. Det här är ett fyrdelat spö som heter Roamer. Som jag körde med i en video på min kanal när jag och Gustav fiskade på lunchrasten. Vi gick alltså från skolan och fiskade abborre på lunchrasten i Nyköpingsån. Med ett sånt här Roamer-spö nersmugglat i en jumpapåse. Så att, det är ett riktigt fint spö som är väldigt kul att fiska med. Och de här Urban-spön är också väldigt prisvärda. Så det är ju väldigt bra. Sen har jag, jag kan säga, de spön, eller egentligen den nyhet som jag är mest taggad för inför 2021, det är att det nu kommer riktiga bass-spön till Sverige i Ike-serien. Det här är någonting som jag har velat att det ska finnas i Sverige jättelänge. Ända sen, alltså det här är ju Ike Signature-serien som har funnits i Sverige i ett år. Och den heter ju Ike Series i USA. Fanns i en modell för några år sedan. Men kom i en uppdaterad modell som ser ut så här för 2 år sedan drygt. Och bland annat det här spöet som är 7 fot 2 tum upp till 1 ounce. Eller 32 gram i Sverige. Det kom då också i USA. Och det var jag väldigt... det skulle jag gärna liksom... Det kände jag att det skulle jag gärna vilja köra till abborre. Men sen när de tog in Ike-spöna till Sverige så tog de in gäddspön och abborrspön som är lite mer tänkta egentligen för abborrfiske och gäddfiske. Där till exempel enda spinnspöet som fanns var 20 gram. Vilket är något som jag inte använder så mycket. Jag tycker att det är lite för mjukt för min smak. Men nu kommer det 2 stycken bass-modeller i Ike Signature-serien. Vi har dels 7 fot upp till 20 gram står det. Men det är ett ganska kraftigt spö. Det är ett amerikanskt spö och de brukar vara rätt så underklassade. Så jag skulle säga att det här är ett 40 gram spö med svenska mått mätt. Om man jämför det med till exempel Rock Sweeper som finns den tidigare på 40 gram. Så är det här ungefär lika styvt. Det är 7 fot. Det står Crank på det. Det är ett spö designat för crankbait i och med att det är lite djupare i aktionen. Och jag kör det med en Revo Ike-rulle och ni ser ju själva vilken snygg kombo det blir alltså. Ike-rulle och Ike-spö, det passar väldigt bra. Och den här rullen har 6,6 till 1 utväxling. Vilket är väldigt bra till crankbait tycker jag. Så den här Ike 7 fot medium heavy 20/40 gram spöt kommer jag verkligen köra mycket med. Och på med amerikansk klassning så är det 1/4 till 5/8 ounce. Och det här spöet finns även i USA. Och så min absoluta favorit av de här 2 spöna då. Men det är det här 7 fot 2 tum 1 ounce. Och det är typat i Sverige på 32 gram. Men jag skulle säga att det klarar 10 gram mer än så ungefär. 40-45 gram. Det här är lite styvare än 40 grams Rock Sweeper. Vilket kanske skrämmer folk nästan. För att man kör med 40-45 grams spö till abborre. Men
Om ni inte har prövat tyngre multispön till abborre, så gör det. För att det är så jäkla nice, tycker jag. Det är riktigt snabbt. Det är styvt, det är fint, det är lätt. Och parar ihop fantastiskt med nya Revo EXD 8,0-1. Det här kommer bli mitt... jag har bytt faktiskt att ha det här till att ha det här som mitt... till mitt allround fiskespö eller jiggfiske för abborre. Från Rock Sweeper 7 fot 1 tum 40 gram som jag har kört med tidigare. Det har jag absolut kvar i min arsenal. Men jag kör med det här, mer för att jag tycker att det är ett bättre spö. Det är inte bättre specifikationsmässigt. Eftersom det här spöet har Powerlux 300. Vilket är 30% Powerlux. Istället för 1000 som Rock Sweeper har, vilket är 50% Powerlux. Powerlux är ett lim som gör att spöna blir väldigt, väldigt bra. Och det här är 36 tons grafit i. Det är alltså, själva klingan är sämre än Rock Sweeper. Det är på samma nivå ungefär som AB Massbeat. Men jag tycker att aktionen i det här spöet är så klockren. Så att jag kör med det här som allroundspö numera. För mitt abborrfiske. Så 7 fot, 2 tum, 1 ounce är ett kalasbra nytt abborrspö. Och även det här andra abborrspöet jag kör med ur Ike-serien som är 7 fot och upp till 5/8 chans. Jättefina spön verkligen som kommer nu i... ja, de ska nog börja rulla ut i butik rätt så snart faktiskt. Och som jag nämnde ju det här spöet också. Rock Sweeper 40 gram, det har jag ju kört med rätt länge nu. Jag har kört med det i ett år och ett par månader. Jag har kört med 40 gramman och jag har snart kört med 30 gramman i 2 år. Rock Sweeper är en jättefin serie. Det är verkligen det ultimata när det kommer till kvalitet. Och det här 40 grams spöet är något jag fortfarande kommer köra mycket med i år. Jag har bara valt att köra med de här Ike-spöna extra mycket för att jag tycker att de är så himla fina. Och det kommer faktiskt också, de här Ike-spöna är odelade. Eftersom de är direkt tagna från USA. Till skillnad från de förra Ike-spöna som är egentligen europeiska spön. Med Ike-design och liksom Ike-stilen. De här är snarare riktiga Ike-spön från USA. Tänkta för bassfiske. Men som passar bra för vårt abborrfiske i Sverige också. De här spöna är alltså odelade. Men det kommer också ett 40 grams 7 fot tvådelat spö i serien. Som passar bra om man inte gillar odelade spön. Men jag tycker att odelat är väldigt, väldigt bra. För att spöna blir starka. Det blir bättre känsla. Och går inte av lika lätt. Men det är klart att de blir rätt svåra att transportera. Men det är en uppoffring som jag tycker är okej. Så att de där Ike-spöna, de får ni verkligen hålla utkik för. Det är helt magiska spön som kommer nu. Nu ska vi se här. Jag har babblat på om vad spön ett tag, så jag har missat en del frågor. Största borren du fått i Nyköpingsån? Någon kilos kanske. Favoritgäddbete bortsett från AB Berkeley-sortimentet. Det var länge sedan jag körde med något annat. Men när jag gjorde det så skulle jag väl säga Buster Jerk kanske. Har du fiskat i Karlskoga? Nej, det har jag inte gjort. Fiskar du med pigshad? Nej, det gör jag inte längre. Min morbror fick en gädda över 20 kilo när han var 14 år. Oj, det var mycket. Det måste ha varit svensk rekord på den tiden. Får du alla grejer gratis när du fiskar? Ja, det skulle man nog kunna säga. Gillar du att fiska på djupet? Ja, jag har inte så djupt vatten utanför mig här, men det är kul. Jag har kört en del, till exempel i Stockholm körde vi 8-10 meter efter abborre. Men för det mesta så fiskar jag ganska grunt, men det är kul att fiska djupt med. Hur gammal är du? Jag är 15 år. Ja, här. Gillar du att fiska djupt eller grunt? Och jag fiskar mest grunt, så jag skulle säga grunt då.
Ditt PB på gädda 7,29 och 105 centimeter. Inte så jättehögt, men jag ska försöka bättra det till nästa år. När jag har möjlighet på ett annat sätt att fiska i sjöar. När blev du medlem i Team AB Garcia? Augusti 2018, dagom till min 13-årsdag. Så att det har gått över 2 år nu och det har varit de 2 bästa åren i mitt fiskeliv, om man säger så. Hur gammal var du i Pike Hero? Jag var 11 när vi spelade in, men jag var 12 när det sändes. Är spöna delade? De här Ike-spöna som jag visade upp är odelade. Men det finns ett 40 grams tvådelat. Och det här Rocksweeper-spöet, det delas här i handtaget. Så att de flesta, de jag kör med är inte delade. Ja, det är någon som skriver här att han har ett Saint Croix-bästspö. Det är riktigt kul tycker jag att köra med de här bästspöna. Jag tycker att det är mycket oftare som ett spö känns för mjukt än för styvt. Det är väldigt, väldigt, väldigt få tekniker när jag tycker att där jag plockar undan mina 40 grams spön. Jag kör nästan bara 40 gram. Och nu har jag 2 stycken 40 grams Rocksweeper. 2 stycken 1 ounce amerikanska bassspön. Så att det är kanon inför nästa säsong. Hur fick du nu Urban-spöet i ryggsäcken? Är det teleskop? Nej, det här spöet är fyrdelat. Teleskopspön är ju lite knepiga för de går ju inte att göra lika bra som vanliga spön. De blir mycket tjockare eftersom du måste trycka ihop allt, hela spöet. Och sen det blir sämre spön helt enkelt. Så därför kör man numera ofta fyrdelat när det gäller resespön. Så att det här är fyrdelat och det gick inte ner i skolväskan. Däremot gick det ner i min gympapåse. Så det var så jag fick med det till skolan. Och sen hade jag bara med mig en dropshot-rigg med 5 dropshot-jiggar eller någonting. Är Ike-rullen bra för Tokyo-rigg? Ja, det skulle jag säga. Och då gäller det nog... Då är det nog 8,0-utväxlingen som gäller. 6-6 är lite för långsamt tycker jag till Tokyo-rigg. Kan du visa kastbromsen på EXD? Ja, det kan jag göra. EXD är lite annorlunda när det gäller kastegenskaper. Den är lite annorlunda överhuvudtaget eftersom den är byggd på Roxani-plattformen. Som är en japansk rullserie. Och EXD har bara en magnetbroms. Den har ingen centrifugalbroms. Den kastar jättebra ändå tack vare att den har specialdesignade NMB-kullager. Eller de kallas till och med för EXD-kullager, Extreme Distance. Som sitter här på spolen som är gjorda för att det ska kasta så långt som möjligt. Och du ställer bromsen här på utsidan med en magnetbroms som är utan klick, vilket gör att du kan ställa in den lite mer exakt. Och sen har du, precis som på de andra AB-rullarna, en gavel som är lätt att ta av, men det sitter ingen centrifugalbroms här inne. Utan allt kontrolleras av den här magnetbromsen, som är en Magtrax-broms. Som funkar ihop med EXT-kullagren. Så den skiljer sig en del från de andra rullarna i EXT. När blev du medlem i... Ja, precis, det har jag svarat på. När blev du medlem i ABU? Augusti 2018. Stor skillnad på känslan på delade versus odelade. Väldigt opraktiskt med odelade vid transportering. Jag tycker att det är rätt stor skillnad. Jag har till exempel kört mycket med 40 grams Rocksweeper. Och Rocksweeper är ju delat här i handtaget. Och det blir i stort sett samma sak som ett odelat spö. Eftersom egentligen hela klingan är en enda klinga. Och det säger ju sig självt lite det där med att man förlorar känsla om man kapar av spöet på mitten. Men är det viktigt med transport så kör på ett tvådelat. Så gigantisk skillnad är det inte. Men som mig, jag har inget behov av att transportera spöna delade så mycket. Jag kör mest från båt och här från land. Eller så kör jag in dem i bilen, men då kan man fälla säten och så vidare. Så att för mig är det inget problem och därför väljer jag odelade spön. Men
Vill man kunna transportera dem så kör på tvådelat. Varför valde du just ABU och varför blev du medlem i ABU? Det var inte jag som valde ABU på det sättet. Det var inte jag som hörde av mig. Utan det var ABU som hörde av sig till mig. Och tidigare innan jag var sponsrad så kände jag alltid att Team ABU var det teamet som jag helst skulle vilja vara med om. Eller vara med i. På allvar. Det är inte... Jag säger inte det här bara för att jag är med i teamet nu, utan så var det. Eftersom jag har kört ABU-grejer sen jag började fiska när jag var 4 år. Jag fick min första gädda på ett uta och jag fick min första abborre på en reflexpinnare. Och sen dess har jag kört mest ABU, men jag körde ju andra märken innan jag kom med i teamet såklart. Kan du visa om man aktiverar certifikalvikter? Det beror faktiskt på vilken rulle du har. Jag kan börja med att visa den här. Det här är en Revo Ike. Till att börja med så måste du ploppa till den här lilla spaken här. Så lossar gaven. Och det är lite olika mellan olika rullar om den sitter på en sån här liten snurrmojäng. Som håller fast den. Eller om den lossar helt. Och då gör du så att du tar en sån här vikt. Här inne. Du drar ner den lite. Ska vi se här. Lite pilligt. Du drar ner vikten lite. Och sen. Du drar helt enkelt ner vikten lite. Och sen pillar du ut den. Du måste liksom. Man måste göra lite speciellt grepp så att man får in. Pilla in så här. Att man trycker åt sidan. Och sen lyfter man ut den. Så att den sitter så här löst. Som du ser här. På just. På rullarna som är. Det är Revo Ike. Inshore. Premier. Och. Ja det är de rullarna. Som har. IVCB6L. Som den heter. Sen finns det vissa rullar som har IVCB4. Det är Revo MGX, MGX Stream och ALX. Den ser ganska lik ut. Det är 4 vikter dock. Men de här vikterna går inte att aktivera utan du styr dem utifrån med hjälp av den här vredet här. Och även på en Ike till exempel. Den har ingen centrifugalbroms heller utan det här ute är... den har ingen magnetbroms utan här ute är ett vrede för centrifugalbromsen som justerar centrifugalernas bana. Och på en rulle med en så kallad infinibroms. De flesta multirullar från ABU med centrifugalbroms har den här sortens broms. Som till exempel en Revo Beast eller en Revo S6. Då har du vikterna så här. Och det du gör är att du, den här är inpetad nu, den här vikten. Då tar du bara den och trycker till den lite utåt så det klickar. Och sen kan du trycka tillbaka den igen. Och när de är utpetade så arbetar de och jag har 2 stycken utpetade och 4 stycken inåt på den här. Och jag rekommenderar att du kör de riktade mot varandra för att få en jämn verkan. Så att har du 2 stycken så ska de sitta där och där. Har du 3 stycken så ska det vara där, där, där till exempel. Så att det blir jämnt. Och har du en ambassadörrulle, då fungerar det på ungefär samma sätt som den där beasten som jag visade. Det är lite, de ser lite annorlunda ut centrifugalvikterna men du petar ut dem på samma sätt. Men de kan du inte öppna genom att bara trycka till bredvid gaveln utan då måste du skruva på vevgavelsidan istället. Jag har inte fiskat i Karlskoga. Värt att uppgradera från Revo Toro NACL till Beast? Ja, det skulle jag säga. Eller värt att uppgradera. Det beror lite på. Är du liksom känner att det skulle vara värt själv att uppdatera din rulle så kolla på en Beast. Det är en rätt stor skillnad mot NACL. Den är både greppvänligare, håller bättre tycker jag. Och... En liten konstig grej som jag tycker är typ en av de bästa funktionerna på de nyaste Revo-rullarna. Det är DuraClutch-frikopplingen.
alltså knappen, den är hästlängder bättre än de gamla revorullarna. De kunde bli rätt kärva, vet jag. Till exempel NACL. Men alla nya revorullar har DuraClutch, vilket är en väldigt tålig variant av den här klutchen som inte blir kärv med åren, utan den håller sig lika fin. På mina äldsta nya revorullar som jag haft i sen jag kom med i AB-teamet, så känns de precis som nya, till skillnad från NACL eller de andra som kunde bli lite kärva. Vad brukar du äta under en hel fiskedag? Det beror lite på. Jag kör mycket packad macka som finns med i den här boken som jag har här. Det är Slackhugg av Svartsonker. En väldigt trevlig bok, måste jag säga. Och packade mackor, det är långfranska som man har gröpt ur dagen innan fisket. Packat in dijonsenap, olivolja, lufttorkad skinka är det inte. Utan det är någon sån här, vad kan det vara? Ja, det är någon sorts rökt skinka i alla fall. Sen har man rödlök, tomat. Och även bondost, alltså en ganska fet ost. Så pressar man ihop det. Man lägger hela sin tyngd på den här mackan kvällen innan man ska äta den. Och sen lägger man in den i kylen. Och dagen efter så har man typ världens godaste fiskemacka. Det är favoritmåltiden att ha på sjön. Äter kanske 2-3 stycken såna. Eller så blir det någon varmkorv eller så, men det är inte lika kul. Men flera gånger så har jag faktiskt åkt in och köpt mat när jag varit ute och fiskat. Eftersom här i Nyköping så kan man få thai och sushi takeaway ett stenkast från hamnen. Så då ringer jag och säger, tja, jag skulle vilja ha det här och det här och det här. Det tar 25, jag kommer om 25 minuter. Sen tar man båten dit, hämtar maten och käkar i båten. Så det kör jag också. Har du någon syskon? Nej, det har jag inte. NACL-knappen är riktigt tung att trycka ner trots årlig service. Ja, jag har hört och märkt själv att de gamla revorullarna är rätt dåliga med frikopplingen. Men jag kan säga att de nya är hästlängde bättre. Vad använder du för hov till abborre? Om jag är ute och fiskar gädda och abborre samtidigt så kör jag gäddhoven bara eftersom man kan koka på en gädda och då är det lite segt att stå med en abborrhov. Men kör jag riktat abborre så har jag till exempel den här. Det är en ny urbanhov som sitter på en så kallad stash pole. Den här stash polen, den är 50-280 cm lång. Så man fäller ut den typ som man fäller ut ett metspö ungefär skulle jag säga. Och så sitter det här hovnätet här. Det är ett ganska litet nät, men räcker till de flesta abborrarna. Om man bara liksom hovar den och tar upp den direkt. Annars så har jag, den här hoven kör jag streetfiske. Eftersom den går att fälla ut så himla långt så kan man hova från broar. Eller höga kajkanter och så vidare. Men kör jag från båt så kör jag ett urban flipnet istället. Som är lagom size för abborrar, men abborren kan ändå ligga i hoven ett tag. Man måste inte ta upp den direkt. Blir inshore tung att frikoppla efter några år? Nej, det skulle jag inte säga. Jag har inte haft någon alltså inshore är som vilken revo 4 rulle som helst när det gäller just frikopplingen, men jag har inte haft någon revo 4 rulle i 3 år. Jag har haft dem i drygt 2, men eftersom det inte har blivit någon skillnad på 2 år, varför skulle det bli efter 3? Så jag skulle säga nej, det blir inte. Absolut, i alla fall absolut inte mer än någon annan rulle. Vad är din drömbåt? Det här kanske låter lite fjantigt, men det är typ en sån båt som Tobbe har. En Ranger Z518 alternativt en 519 Comanche. Alltså en bassbåt som är ganska så stor och exklusiv. Det är väl drömbåten, skulle jag säga. Vilken å är det du brukar fiska? Tyvärr, det vill jag hålla hemligt. Men, ja,
Så tyvärr kan jag inte säga det. Och sen något, jag kom på det med nyheter, att något som ni borde kolla in om ni har missat det, det är Lowbrands nya grejer. De har dels en Active Target-givare som den heter, en superdetaljerad livesite-variant, en livegivare alltså som tittar i realtid framåt, neråt, alltså framåt eller neråt. Och den kommer ut nu tror jag, eller framåt årsskiftet. Som, den är kompatibel med Lowrance HDS Live-enheter och även den nya ekolodserien som heter Elite FS. Och Elite FS det ersätter den serien jag kör med som heter Elite TI2. Det är uppdaterade skärmar, det har Ethernet-stöd för parkoppling mellan enheter och skärmdelning. Och det kan också titta på live, via live-givaren. Så Elite FS, ett lod för mellanprissegmentet skulle jag säga. Det finns Hook Reveal till exempel, där de har en kampanj nu när man får ett brandpack om man köper ett sånt. Hook Reveal är ganska så billig serie, lite färre funktioner. Elite TI2 eller nya Elite FS, de är i mitten. På till exempel en 7-tummare kostar 11 000 ungefär i Elite FS och kanske 9-10 på Elite TI2. Och så finns det HDS Live som är värstinglodet. De kostar en hel del. Men vill man ha det bästa så är det det man ska kolla på. Så som sagt, nu kan både Elite FS och HDS Live dels nätverka och också ha live-funktioner. Hur kändes det när du fick frågan att bli medlem i ABU? Det var väldigt, väldigt roligt. Kan nog vara det roligaste direktmeddelandet på Instagram jag har fått någonsin. Eller det var det. Hur tacklar du fiskeabstinensen under vintern? Blir det betesbygg i år? Ja, jag har nog tänkt göra lite betesbyggarvideos faktiskt. Och sen sånt här. Livesändningar, snackvideos, filmande överlag. Hålla på med nya prylar. Kanske inte botar abstinensen utan snarare ökar den om man ska vara helt ärlig. Jag vill bara ut och fånga stora abborrar med det här spöet till exempel. Men tackla i ordning fiskegrejer, göra i ordning i lådor, filma för guds skull. Och ja, betesbygge då som sagt. Så det är väl de tre grejerna som får mig att klara av vintern. När fiskar du en Texas rig? Inte så jätteofta längre eftersom jag fiskar Tokyo rig väldigt mycket och den ersätter Texas rig i ganska många situationer, framförallt när det gäller flipping, vilket jag kör mycket. Men fiskar man lite mer på distans och man kastar lite längre kast och ska fiska en jig lite knyckigt genom gräs, då är Texas rig kanonbra. Och Carolina rig passar bra när det är riktigt kallt, men jag skulle säga att fisken är ganska aktiv om man fiskar genom gräs. Då kör jag Texas rig. Hur får du lacken att torka jämnt utan torkhjul? Jag får den inte riktigt att torka jämnt. Utan det jag får göra är att jag får hänga den. Jag tar en krok. Inte den kroken jag ska använda sen för att kroken blir helt förstörd. Jag hängde den på en tvättställning senast. Och så lackar jag ett lager när betet hänger åt det här hållet. Så lackar jag ett lager när betet hänger åt det hållet. Och sen ett lager åt det hållet och sen ett lager åt det hållet igen. Då får jag så att rinningen blir åt ena hållet. Det blir lika mycket rinningar åt båda hållen. Alltså blir det jämnt i slutändan, eller hyfsat jämnt i alla fall. Tillräckligt jämnt skulle jag säga. Så gör jag. Jag varvar att ha den åt olika håll mellan lackningarna för att det ska bli jämnt helt enkelt. Har du några tips för att bli medlem i något fiskemärke? Ja, det är väl lite. Just nu är det ju så pass jättepopulärt att köra Instagram, att köra sån där, alltså YouTube som jag håller på med nu i princip. Och då är det väl egentligen samma tips som det handlar om när man ska bli
stor på Instagram eller YouTube, och det är att hitta lite en egen nisch. Man ska inte försöka vara exakt som alla andra. Och jag kan väl säga att jag har väl inte följt det helt genom mitt YouTube-ande. Det finns vissa videor som är rätt så influerade av diverse fiskeprofiler, framförallt från typ 3 år tillbaka. Men annars så skulle jag väl säga, ja men det är väl det, försök hitta en egen nisch och gör det som du tycker är roligt. Fiska mycket. Och just nu så är det ju, ska man vara en ambassadör för ett team, så det handlar liksom inte om att man bara ska få störst fiskar av alla. Man ska ju få rätt mycket fisk då, självklart. Men man ska liksom ha en Instagram, gärna. Man ska liksom gärna vara aktiv på internet, man ska kunna ta bra bilder. Det är ett stort plus om man kan filma. Och man ska kunna skriva bra, alltså det är så mycket olika parametrar. Det handlar inte bara om att vara jättebra på fiske. För att skulle det vara den som har fått störst fisk som var med i team, då skulle ju inte jag vara med i team ABU. Man säger så. Framförallt inte för gäddfiske. Men det pratar vi inte om nu. I alla fall. Ja, men jag skulle säga, försöka hitta, köra det som man tycker är kul. Och fiska mycket. Och försöka vara aktiv på sociala medier. Det är väl det viktigaste. Bästa kräftgiggarna. Ja, det är den som jag fått störst fisk på, det är Berkeley Rocket Craw i färgen Perfection Blue Fleck. Och det finns på en video i min kanal, i en video på min kanal som heter 4 abborrar över 1 kilo på en dag från i maj. Då kör jag med den här Rocket Craw och får 3 stycken riktigt fina abborrar. De vägde 4 fick jag ju som sagt. De vägde 103, 105, 120 och 124 vägde de där 4 abborrarna som jag fick under en halv dag eller så. Så det var ju ett superroligt fiske med min kompis Rasmus. Och han hade inte kräftjiggar, och där såg man en rätt stor skillnad i vad som funkade bäst eftersom vi fiskade på hårdbotten där det fanns kräfta också. Så jag skulle säga Rocket Craw är min favorit. Sen finns det även, vill man ha riktigt mycket gång i kräftan, kolla på Berkeley Crazy Legs Sugar Craw. Jag vet att Tobbe kör mycket med den. Eller Berkeley Havoc, inte Havoc heter inte längre, Berkeley Powerbait Craw Fatty. Det är den tredje kräftan. Så Craw Fatty, Rocket Craw, Crazy Legs Sugar Craw. Det är de 3 bästa tycker jag. Var det efter Pike Hero du blev headhuntad av Pure Fishing? Alltså det var ju efter Pike Hero jag kom med i Team ABU, så att det skulle man väl kunna säga. Och jag vet ju inte, men jag hade i alla fall förmodligen haft en mindre chans att vara med i Team ABU om jag inte hade varit med i Pike Hero. Bästa betet för höstfiske, gädda, svartzonker McMio eller svartzonker McHybrid med en curly tail. Eller faktiskt ett jerkbait. Jag har kört mycket med den här Silla Glider som jag visade till tidigare i liven. Men till abborre så en jig skulle jag säga. Berkeley Sick Flanker som kommer snart. Abu Svartzonker McPerch. Och fiskar man i sjöar med hårdbotten så en kräftjig som en Rocket Craw eller en Craw Fatty. Köpte borrestorleken av McKelly i Real Roach och Fire Carp. Ser riktigt nice ut. Just de 2, Real Roach och Fire Carp, har jag också. Eller Real Roach och Green Badger kanske man ska kalla dem för. Om man har tittat på Pike Fight så förstår man vad jag pratar om. Men i alla fall. McKelly är ett väldigt fint bete som skiljer sig ganska mycket från andra hårdbeten i Pure Fishing sortimentet som flyter, medan McKellin sakta sjunker och går grunt. Hur stor är den största gädda du varit med om? När någon fick den kan du vara, kan vara du eller någon annan som fick den. Det här låter ju lite trist, men alltså jag har aldrig varit med om att fånga en 10 kilos gädda. Jag har aldrig sett en 10 kilos gädda
ovanför vattenytan. I Pike Heroes sista avsnittet 2017 när jag var med så hade Dennis efter en riktigt stor gädda 10-12 kilo efter sitt bete. Så det är den största jag sett. Sen 8 kilos fick Evelina på Pikefight-träningen i Umeå. Vad fick vi? Vad mer? Just det. Axel Dorman, min fiskepolare, han fick en 9 kilos gädda på jigg efter på abborrfiske. Det är nog den största jag varit med och fångat. Så 9,13 vägde den. Så det är väl största. Man blir så inspirerad av dig. Jag önskar jag var i sitsen du är i och hur duktig du kommit och långt har kommit i fiske. Tack så jättemycket. Det är verkligen kul att få såna här kommentarer. Jag får faktiskt rätt mycket såna där folk skriver såna där superschyssta saker. Och det är superhäftigt att kunna vara så att folk ser upp till en helt enkelt. Så har det ju varit för mig att jag har sett upp till folk rätt så länge. Så jättekul att höra verkligen. Har du några tips på hur man lockar upp stora borren? Vilken årstid som är bäst och så vidare. När det gäller att få en riktigt tung abborre så blir ju våren en väldigt bra period innan leken eftersom de är romfyllda och väger mycket. Men när det gäller vilken årstid som är bäst så skulle jag säga att alla årstider är jättebra. I mitt fall utom vintern, för jag får nästan ingen abborre alls under vintern. För att jag fiskar på ställen där det typ inte ens går att fiska då. Men annars så, det beror på lite vart man är. Men jag skulle inte säga att någon årstid är bättre än den andra, utan det är lite olika typer av fisken på de olika årstiderna. Så man får helt enkelt anpassa sig och efter årstiden då. Så jag skulle säga att alla är bra på sitt sätt, men jag har fått mina största abborrar på tidig höst. Berkeley Hitstick är nice. Jo, jag håller med verkligen. Först tyckte jag att det verkade som en helt vanlig liten wobbler tills jag testade att jerkfiska med den där hitsticken och då tyckte jag att den var riktigt fin. Fått en hel del fisk på den. Den mest prisvärda fiskebåten. Det absolut mest prisvärda för fiskebåt är om man kan bygga sin egen. Eller renovera sin egen snarare. Till exempel som Tobbes fiskebåtsserie. Min båt är faktiskt en gammal trifoilbåt från 70-talet som en händig förra ägaren som var tydligen en båtbyggare. Han renoverade mycket båtar. Han har renoverat den här båten till en fiskebåt så att den såg inte alls ut så här när den var ny. Så har man möjlighet så en renoverad eller att renovera sin egen fiskebåt, det blir väldigt prisvärt. Har man inte möjlighet till det så skulle jag säga till exempel en sån båt som jag hade förut, en Alumacraft eller motsvarande Tracker Topper 14 fots biltaksbåt. Det blir väldigt prisvärt. Dock har den ju sina begränsningar eftersom den inte klarar grov sjö så himla bra. Men fiskar man i små vatten så skulle jag säga en John Boat av något slag. Kan du göra en video och testa nytt versus gammalt inom ABU? Utan atomreflex och så vidare versus det nyare. Det hade verkligen varit kul. Jättebra idé. Det tror jag det blir framförallt i sommar. På sommaren så kör jag mycket på ett skärgårdsställe där det finns riktigt mycket gäddor som inte är så stora. Och även abborrar finns det mycket av. Och där kör jag en hel del med atom och uta. Och även reflex. Och det tror jag man ser i mina videos. Till exempel Skärgårdsfiske efter gädda och abborre tror jag den heter med Axel Dorman som jag släppte i augusti. Där fiskar vi mycket med sådana typer av beten men jag fiskar också med lite nya. Så det blir nog i sommar i alla fall åtminstone. Jättebra idé. Vad tycker du om HR-båtar? Jag har själv en sån. Det är säkert bra. Jag har inte fiskat från någon sån, men ja. Det är säkert inget fel med det. Egentligen, vilken båt som helst funkar ju bara den flyter och går att fiska ifrån.
Det är viktigare att man letar upp ett bra ställe, att man har bra kunskap. Det är viktigare än att man har en superflashig båt. Vilken är de snyggaste fiskekläderna som går att köpa? Jag skulle nog säga, alltså de kläder jag använder, det kommer från Grace, vilket är ett Pure Fishing-märke. Då finns det till exempel, nu har inte jag den här, jag kan inte visa den, men jag har en regnjacka, regn/vindjacka som är kamouflagefärgad. Jag har också en blå dunjacka därifrån, de tycker jag är väldigt fina. Så till exempel Grace, finns också Didriksson, tycker jag gör väldigt fina grejer. Och även Hodgman. Så Hodgman, Grace, Didrikssons gillar jag. Jag har Didrikssons flis på mig nu för övrigt. Jag tänkte nog köra i typ 10 minuter till max. Så att det blir 1,5 timme. Och jag tänkte nämligen köra ungefär live varannan vecka och video varannan vecka nu i vinter. Nästa vecka så blir det nog en gäddvideo. Riktig fiskevideo, ingen snack. Inget snack om saken. Sen blir det en hel del snackvideor, kanske lite betesbygge varvat med live. Det blir nog, nästa live blir, jag tror vi kör den 22 december eller något sånt där. Precis innan jul. Och då blir det förhoppningsvis också någon sorts giveaway har jag tänkt mig på. Kanske lite utgångna beten, lite gamla beten som jag inte använder så mycket. Vi får se hur det blir med det, men något sånt är planen i alla fall. Går alla de att köpa? Om du tänker på Grace-kläderna till exempel, så de ska gå att köpa. Jag har inte sett dem i så många butiker, men de finns i alla fall. Skillnaden blir att jag har mina Grace-kläder med AB-tryck. Det står Team AB på ryggen och det står AB eller Berkeley här, eller så den här Didrikssons-flisen där det står AB och Berkeley. Man köper dem inte så, utan man köper dem utan märken, men ja, de går att köpa. Har du fiskat i Sjösaån? Ja, det har jag nog gjort någon gång. Men det var ett tag sedan. Vad är det för märke på dina fiskebyxor? Tycker de verkar riktigt fina. Det är faktiskt Grace. Jag vet inte vad de heter, men jag har två par byxor. Ett par som är lite tunnare och ett par som är lite tjockare och grövre. De är jättebra. Kan du visa allt du har i bokhyllan där nerifrån och upp, tack? Ja du, här till att börja med så har vi lite böcker. Det är någon så Harry Potter-böcker och likadant här har vi lite böcker. Det är ganska ointressant, om du frågar mig. Sen har vi rullkartonger. Ike, Rocket, EXD, Extreme, MGX, Beast. Mest för att de är rätt snygga att ha med i bild så här. Jag har inrett den här bokhyllan. Då brukar inte de här böckerna vara med i bild. Men jag har inrett den här bokhyllan för att den ska funka som en videobakgrund. Därför är den lite mer städad än vad den var tidigare. Tidigare låg det till exempel inslängda fiskegrejer här. Men här är lite fiskeböcker. Någon sorts fiskehandbok. Fiskelycka. Slackhugg. Och även en fiskebok där bakom. Här har vi McKelly McHybrid i förpackning. Här har vi lite teknik och kameragrejer. Vi har en kameralåda till min Canon-kamera. Vi har min mikrofonlåda och den mikrofonen pratar jag i nu. Vi har min iPad-låda. iPaden redigerar jag med. Pennan till den, mobilen, hörlurar. Alltså kartongerna till det då. Även det tänkt som en bakgrundsutsmyckning av den här bokhyllan. Så att jag ska kunna sitta här och köra mina videos och ha det ganska så i ordning gjort här bakom. Tidigare har jag filmat i mitt fönster. Vilket jag fick att funka skitbra med ljus, men nu under vintern så blir det lite svårt för att filmar man så här på dagen så finns det ju inget fönsterljus överhuvudtaget. Det är kolsvart ute. Så då kan man lika gärna filma här där det är lite finare bakgrund. Och så har jag elevkocksdiplom. Det var Nyköpings elevkock 2015. Jag har min Pikero-pokal.
Jag har mäkhybrid, mörtblänk, egengjort bete här bakom som man inte ser. Min ena pajkurbiljett som jag pratade om innan, det är inte den som revs sönder utan den andra. 4 stycken ambassadörrullar. En liten betesbyggarkiosken citat. Bygga beten är konst. Den har jag uppe där för att jag tycker att det är sant. Och sen har jag lite blandade beten här. Det finns gamla Busterjörk som jag fått stora gäddor på. Det finns lite nya McKellys. Det finns jättetungade beten. Egengjort bete. Betet jag fick mitt längd-PB på. Och så vidare och så vidare. Så att det är en hel del beten här. Och jag har som sagt lagt upp det här lite för att det ska bli en bra videobakgrund. Varit i Värmland och fiskat, till exempel Fryken. Inte Fryken, men jag har varit i Värmland och fiskat på fiskeläger i lite andra sjöar. Favoritspörrulle of all time. Till gädda så är det AB Garcia Ike Signature, 140 gram kastvikt, 8,6 fot med en Revo Beast som har 5,8 till rätt utväxling. Det är min favoritkombo för gädda of all time. Och sen har vi för abborre också ett Ike Signature, men det här är nya 7 fot 2 tum 1 ounce, ett amerikanskt bassspö, medium heavy, med en Revo EXD och Spiderwire Smooth 12, sitter på båda de här två spöna. Så det är gädda och abborrkombon som jag tycker är bäst. Favoritfisk förutom gädda, abborre och gös? Ja, förutom de tre så vet jag inte riktigt. Det måste vara någon fisk jag fått i Thailand. Det tyckte den är skitkul att fiska i Thailand. Så något sånt kanske. Har jag träffat många profiler inom sportfiske? Ja, så till exempel Tobbe Fränstam har jag fiskat rätt mycket med. Jag har träffat ganska många. Sådär. Det var väldigt, väldigt roligt när vi var i... När vi var på Norrlandskusten inför pikefight-träningen. När vi träffade Claes och Snoken. Och Snoken käkade indisk vindaloo. Det skulle jag ha filmat. Och Tobbe skulle Tobbe filmat det. För det hade blivit ett viralt klipp på YouTube kan vi säga. PB på gädda 7,29 105 cm. Bästa spöt till fiske som är 15-40 gram. Om det är typ abborre så finns det till exempel Rock Sweeper. Det här är 15-40 gram just, 7 fot 1 tum. Skitbra abborrspö. Och så finns det till exempel det här nya Ike-spöt på en ounce. Eller det står 32 gram men det är minst ett 40 gram spö. Så när det gäller abborre så är det väl det. Tänker du mer som ett allroundspö så något sorts haspelspö. Jag har inga riktigt sådana typer av spön. Så när jag är 40 gram så kör jag mest abborre multi. Så 40 gram spö är väl lite grovt för borre va? Med 10-15 gram minskallar. Det här är lite intressant för att det här frågan får jag ganska så ofta. För att jag snackar ju om, när jag snackar om vad mina favoritspön är för abborre så är det liksom... Den här sortens spön. 40 gram spön. Och nej. Det är inte för grovt tycker jag. Har du inte testat att köra med ett 40 grams abborrspö med en riktigt lätt och fin multirulle. Så gör det. För att man kan verkligen fiska allt med en sån här kombo. Det blir så pass lätt när du använder ett fint spö som är 40 gram. Det är ju skillnad om du har liksom ett 8 fots haspelspö på 40 gram med en stor rulle. Men har du ett 7 fots eller strax däröver 40 gram med en lätt och fin revorulle på, då är det superbra att jigga tycker jag. Även 10-15 gram, det är det jag kör mest med.
överhuvudtaget. Jag kör nästan aldrig över eller nästan aldrig under 10-15 gram. Och då kör jag med de här två spöna. 40 grams Rocksweeper och 1 ounce Ike. Och nej, det tycker jag tycker inte det är för grovt. För att även om du kastar 40 gram, det är inget spö man står och kör 40 grams beten med. De där spöna. Jag tror aldrig ens jag har laddat på 40 gram på ett sånt där spö. Jag skulle säga, i min smak så gillar verkligen lite styvare abborrspön. Och jag tycker i stort sett aldrig att ett abborrspö känns för styvt. Jag tycker bara att det känns för mjukt. Till exempel att köra 20-30 grams spön på en 15 grams jiggskalle tycker jag bara att det svampar för mycket. Så nej, jag tycker inte att det är för grovt. Kan du fiska 5 gram jiggskalle med tjäderjigg på det spöet? Ja, det kan jag. Absolut. Är det det man kör, är liksom det vad man kör mest, då tycker jag man ska ta ett lättare spö. Men man kan absolut göra det. Många gäddor över metern har du? Jag vet inte, 8 tror jag. Hellre för styvt än för mjukt. Helt rätt, jag håller med dig. Sen tycker inte jag de här är för styva, men när det gäller betesvikter och så kör jag hellre med ett spö som känns lite för styvt än ett spö som känns för mjukt. Absolut. Vad önskar du dig mest i julklapp? Det är lite olika saker, men jag är lite sugen på en ny GoPro. Gillar du att fiska abborre med spinnare? Japp, det gör jag. Nu ska jag sluta om 1 minut, så har ni någon fråga så ställ den nu. Kommer du fortsätta köra Urban? Ja, nu är det ju lite av ett avbrott här i fiskesäsongen i alla fall. Kan man väl säga. Men ja, jag kommer fortsätta köra med Urban-grejer, framförallt i vår. Och sådär. Det är en jättefin serie. Varför gillar du spön mer än svampiga spön? Svampiga spön, jag får nästan rysningar. Man tar ett svampigare spö så det kastar mycket sämre tycker jag. Om man kastar lite så här, lite mer av en hårdare rörelse så att säga, så passar ett styvare spö mycket bättre. Jag tycker överlag att man kastar bättre som sagt. Och det blir mycket bättre när man jiggar hem betet. Svampare så måste man rycka hårdare. Du får inte en lika knyckig fin gång på betet. Kör du mycket Tokyo Rig till exempel eller liknande med offsetkrok så krokar ett svampigare spö mycket sämre. Jag skulle ha svårare att hitta anledningar till varför man ska ha ett svampigt spö. Men jag har testat mjukare spön för abborre och tyckt att nej, men jag behöver inte ha 40 gram, jag fiskar inte så tunga beten. Sen fick jag ett 40 grams spö och bara shit, varför har jag inte haft ett sånt här tidigare? Så att ja, det handlar ju jättemycket om tycke och smak. Det är varken rätt eller fel att köra 40 gram, men jag personligen gillar det mycket mer än de mjuka spöna. Jag önskar mig mest en Beast. Ja, det är en riktigt fin födelsedagspresent kan jag säga. Eller födelsedagspresent, en riktigt fin julklapp. Födelsedagspresent också i och för sig. Har du testat Urban Finesse 3-14? Lite grann. Det är väldigt mjukt. Men gillar man att köra med små beten så är det bra. Här är någon som har gissat på att jag är 19-20 år. Tack, men jag är 15. Jag tror nämligen jag har svarat på min ålder typ 5 gånger i den här liven. Men jag är 15. Men man fightar väl fiska bättre på mjukare spön? Inte bättre. Det är bara att vissa tycker att det är roligare att fighta på mjukare spön. Jag tycker inte att fighten ska vara något så här som är jätteroligt. Det roliga är när man har fått upp fisken. Och jag får upp fisken lättare med ett styvt spö. Sen betyder det inte att man ska stå med en kvastkäpp och tejpa fast sin EXD på och kasta ut och få en abborre. Självklart inte. Nej, nej.
däremot, alltså till exempel om man fiskar abborre med ett styvt spö och får på en gädda, så är det inte, det är inte så att man bara drar hem gäddan så, men har man ett mjukt spö, har man ett 20 gram spö och får på en 5 kilos gädda, då kan det bli kaos kan jag säga. Så nej, jag tycker inte man fight, jag tycker bara man fightar in fisken mycket bättre på ett styvt spö. Sen kan det vara så med crankbait att de kan slå sig loss lite lättare på styva spön. Men så styva är inte de här spöna så att jag tycker att det är något problem. Det är liksom inga kvastkäppar. Gillar dina videos skarpt. Du är grym på att berätta om grejerna. Tack så jättemycket. Intressant att lära livestream. Grym kanal. Tack så jättemycket. Ja, jag vet, det är ganska många som tycker att det kastar och krokar bättre för när det gäller jag vet att det är ganska många som funkar det nu eller? Okej.